Det kanske finns en fördom, tror jag, hos många tjejer att det går väldigt många datanördar och att det är så mycket killar i teknik och att man inte skulle passa in där. Men det gör man ju. Mycket fler tjejer måste inse det. När vi har öppet hus så får vi alltid besök av tjejer som gillar matte, tycker att problemlösning är jättekul. Teknikprogrammet, det är sällan något alternativ för de här tjejerna. Och det vill vi ändra på. Ett sätt att förändra det här, det är att ge tjejerna kvinnliga förebilder. Och för elever som går i nian, då är ett sätt att vi bjuder hit dem så att de får träffa våra tjejer som går på teknikprogrammet. Jag tycker om att designa och skapa saker, så jag tror nog att det kanske är någonting sånt jag kommer jobba med. Arkitekt eller någonting. Och för de tjejer som redan går teknikprogrammet tänker vi egentligen på samma sätt. Men då tar vi ut dem till företag där de får träffa kvinnliga civilingenjörer. Och att jobba med teknikutveckling, det är ju att utveckla samhället.